Så gott som varje vecka så möter jag någon som vill prata med mig om äldrevården. Det kan röra sig om osäkerhet och oro inför framtiden och hur det kommer fungera när du och jag blir gamla. Eller så vill man höra vad jag som politiker anser om de oacceptabla missförhållanden som då och då presenteras i våra media. Ganska ofta är det också någon som vill berömma personalen inom äldrevården där man har sin egen livskamrat, mamma eller pappa boende. Bilderna av vår äldreomsorg är många. Utmaningarna är tuffa och vi måste välja kloka lösningar. Låt oss därför börja med några fakta. Vi blir fler äldre i vårt land för varje år som går och samtidigt så hotas vi av en framtida arbetskraftsbrist inom vården. Folkpartiet står för en politik som innebär att de som arbetar inom äldrevården måste få bättre förutsättningar. Det behövs dels för att vi ska kunna behålla den personal vi har idag och dels för att vi ska kunna locka fler att välja de här betydelsefulla yrkena framöver. Låt mig lyfta fram 5 konkreta förslag som vi har för att det ska bli bättre såväl när det gäller arbetsvillkoren som kvaliteten på vården. För det första, vi tror på lagom stora enheter. För det andra, ökade möjligheter att påverka sin egen arbetssituation. För det tredje, förbättrad löneutveckling för var och en som genom sitt arbete bidrar till bättre livskvalitet för andra. För det fjärde, individuellt anpassade arbetstider. Och för det femte, möjlighet till en personligt anpassad kompetensutveckling. För att genomföra detta behövs ett starkt stöd för Folkpartiet i valet 2010. Jag hoppas därför att du vill hjälpa till att sprida den här informationen till din familj, dina vänner och dina bekanta. Vår politik är tydlig. Nu ska utvecklingen vändas. Vi vill se en vård och omsorg om våra äldre där kvalitet och trygghet står i centrum. Vi blundar inte för att det idag finns brister som måste och behöver åtgärdas. Vi har en tydlig politik för att vi ska uppnå en bättre äldrevård var helst i landet vi väljer att bo och leva våra liv. Du och jag har rätt att ställa höga krav på kvaliteten inom äldreomsorgen. Vi vill införa en värdighetsgaranti som ska slå fast tydliga rättigheter för den äldre. I varje kommun ska det finnas en äldreombudsman som oberoende av kommunen och landstinget arbetar för de äldres rättigheter. Varje äldreboende ska ha en medicinskt ansvarig läkare. Var och en, du och jag, ska kunna välja en egen husläkare. Alla vi som vill ska ha rätt till eget rum i äldrevården. Folkpartiet Liberalerna ser det glömda Sverige och lyfter fram det. Det glömda Sverige handlar om människor som har svårt att själva göra sina röster hörda och som far illa därför att de inte får ett riktigt stöd i vardagen. I Folkpartiets Sverige så respekterar vi varandra. Lika rättigheter, skyldigheter och möjligheter ska gälla för alla. Vi står för en politik där alla får möjligheter till ett bra liv oavsett om du är ung, gammal, infödd eller inflyttad, kvinna eller man. Ett Skövde och ett Sverige där det alltid finns plats för dig. Tack för att du har lyssnat.